Du vet vem Christer Korsbäck är, va? Nej, det vet jag inte. Du vet han i bilen? Okej. Ja. Nej. Man fuckar inte med honom. Bara så du vet vem du har att göra med om det skulle... Du fuckar inte det här. Det är inte bara jag som blir fuckad.